Så tänk att det sa i stall och sture, Andy har bakat, så det är du dig. Nej, det är icke lusikat, det var han icke ditt dat. Det är pepekake, pepekakakake. Jag lägger telefonen dit här lite grann i. Nej, det är där. Ska vi se. Se här. Där har vi Spökulf. Ja, han heter Spökulf. Så har vi massa andra morsomma figurer. Ja. Hallais. Välkommen till Andreas Andys kuljul. Ja, det är Lucia dagen idag. Men jag har inte något lussekatt här. Nej, det blir pepparkakor. Ja. Inte lussekatt här. Jag vet inte om jag lagar lussekatt en gång. Men nu ska vi se. Var har jag gjort det här? Vilket är städig? Där har vi en pepparkak. Och upp i där med dig nu. Och här har vi en där in. Den blev lite, ups. Den där blev lite sån, ja. Vi får se. Vi får se om man klarar då. Blir då ut av den. Har vi en spökulf? Nej, däven! Nu blev jag huvud. Nej! Huvud ramlade! Nej! Spökulfen sa huvud. Huvudlös. Aj! Här har vi huvud. Till Mr. Spökulf. Den är nog väldigt vär. Gå på där åt. Aj. Får vi på den igen? Ja. Spökulf, mitt hu. Ja. Så han går. Sån. Jag ser, jag kommer då rydda väck nå. Det som har kört sig ner lite nå. Där. Sånn. Skal stikke mer, altså. Jeg skal stikke mer, men jeg må smake på en, skal vi se. Akkakaya. Akkakaya. Smake på en engel. Ja, jeg må smake. Nam. Godkjent. Yummy. Nå blir det kake til jul. Yeah! Vi ses igjen i morgen, vi. I Andys, Andreas Andys kuljul. Hehehe!